det som många förknippar med traktorbullingen, det är en traktor byggd just för det här ändamålet. Erik var med i fjol när vi körde på Lövsta och lyckades dra riktigt fina drag vid några tillfällen. Vi hoppas att naturen med sig idag kan få allting att fungera. I med en växel och koppla till kedjan. En grön flagg. Laddar upp traktorn på den och går jämnt och fint.